Filip, då var den riktiga debuten också. Du fick hoppa in här i 86 ungefär. Mm. I vinstmatchen mot Degerfors. Hur är känslan just nu? Det är fruktansvärt kul. Det är bara lycka. Det är det. Du kan inte utveckla lite mer. Hur kändes det att springa in framför HIF-publiken? Jo, det är såklart. Jag har varit på läktaren andra matcher och nu så kommer jag in på planen och känna det är ett jävla tryck där ute. Det är riktigt kul. Vad säger du annars om matchen och prestationen? Ja, för min del så var det väl inte så jättemycket boll sista minuterna. De försöker behålla lite bollen och sen så fick jag bollen ena gången och det var ett trött HIF efter ute, så det var bara att rulla vidare liksom. Lagets insats, det du såg från bänken då? Ja, första halvet tycker jag är jävligt stabil. De kommer inte till ett enda läge. Nej, inte i andra heller tycker jag. De har ett avslut där och den går in lite oturligt. Men ja, nej, jag tycker det är jävligt stabilt. Hur ska du få göra debuten ikväll? Nej, jag vet inte. Jag får gå hem och ta en jävla god middag eller någonting.